Mapadax. Mapadax. Ja, hur träffade vi varandra? Jag jobbar på Splay Networks, där Olle är med. Jag är Splays community-producent, så jag hjälper Olle. Och sen har jag dessutom en gaming-kanal, Mapadax. Mapadax. Då ska du titta in, då ska kolla in på den där. Eller vad säger vi? Ja, det är klart. Ja, det är klart. Så jag kommer då givetvis ha en länk där nere i beskrivningen till Rasmus kanal. Ja, visst. Mapadax. Gå rätt in och prenumerera på hans kanal. Så pausa videon nu. Ja, gör det, seriöst. Gå in, alltså, literally, gå in nu och... Pausa videon nu. Vi kommer att ta en liten träningsmatch först, för att se hur det är. Känna varandra lite grann, ja. Känna på varandra helt enkelt. Och jag har då valt att vara Real Madrid, och du har valt att vara... PSG, absolut, Zlatan. Som jag sa, ingen hanterar Zlatan lika bra som jag. Okej. Okay. Så är det bara. Vi får se. Annars hade jag tagit, om du går ner lite grann. Längre. Det finns en som är jättebra längre ner. Lazio hade jag tagit. Okej. Okay. Hade jag tagit in där på vänster mitten. Ja ja. Ja. Ja men lycka till. Detsamma. Är du spänd? Du kan inte vara spänd. Lite nervös när du möter mig. Ja men jag vet ju inte. Jag är en underdog. Första matchen idag. Det här vinkeln gillar inte jag. Men okej, okay, ja, vi kör med den. Fan vad du ska klara. Aj aj aj. Aj aj aj. Ja, det är lugnt. Fil, vad händer? Aj, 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 slarvigt av mig det. Ja. Kan bli mål nu. Åh, oh, du skämtar! Shit! Oh, det är inte klokt. Aj! Aj! Nej, men han har inte kommit någonstans. Han var dålig, rakt av. Oh, shit, nu får du vara med alltså. Det är så, ska du dribbla? Aj, det är en säljning av mig utan ett like. Aj. Helt onödigt. Nej, nej, lugnt. In! Oh! Oh! Trapp. Den där är inte bra. Offside. Där vill Louis ha gjort den. Han är sista back, han gör den. Rakt fram. Liten variant. Var det medvetet? Ja, det är klart. Sådär! Nicka därifrån! Ingen vill ta bollen. 0-0 halvtid. Ja. Känns... Det händer ingenting. Nej. Aj, ja, men... nu kommer det. Nej! Och det är Matteo som tar inlägg. Bort målen! Shit. Det är rött kort. Taktiskt. Det var så här rött. Det måste vara gällt. Vad fan händer? Vad gör min målvakt? Du råkade trycka på den tror jag. Ah. Olle blev målis ändå. Kolla, det är bra förarbete, eller bra arbete här av målet. Titta. Tror du att jag tycker det är så jävla roligt? Ja, jag tycker det är väldigt, väldigt roligt. Alltså shit. Jag menar, varför tillverkar de en kontroll med så här stor platta? Det är ju EA's fel. Ja, det är ett väldigt fult mål av mig. Sorry. David Luiz. Han får hybris. Ja, men vad fan? Fan, Ola! Oj, oj. Ja, men, du vänder hit, va? Oj! Nej, men, jag visste att du skulle gå på samma bana. Nej, nej! Nej! Vad händer? Åh, fan! Hur var det möjligt? Årets miss. Att jag vinner mot dig, det är orimligt. Det kan inte ske. Jo. Man paddags mot den store Olle. Okej. Okay. 5 minuter kvar. Ja, kan jag vinna alltså? Är det dig? Slå den passningsjävel för ett anfall till, snälla. Louis! Nej, men nej! Louis, Thiago Silva. Yes, jag vinner matchen! Träningsmatchen förvisso. Men ändå. Ja, men det känns ju ändå. Mm, känns det ändå. Annars. Ja. Det är nu det gäller. Detta var liksom bara uppvärmningen. Test bara. Han var snäll också dessutom. Mm. Så att... Tryckte på den knappen. Ska vi köra nya lag? Det blir roligare. Ja. Du vill köra samma. Jag kanske kör Sverige. Är det möjligt?
Jo, men det blir ju inte skoj. Varför inte då? Alltså, jag är bättre med Sverige än med PSG. Du kan ju inte vara bättre med Sverige än vad du är med PSG. Jo. Landslag alltså. Jag kör Sverige då, för jag vill ha Zlatan. Okej. Du kör Belgien. Mm. Kör vi? Ja, då kör vi. Nu. Nu är det avgörs. Okej. Det är nu det avgörs. Nu är det avgörs då. Okej, vi kör. Okej. Tinnerholm. Tinnerholm för hybris. Nej, snälla. Tinnerholm. Åh, oh, alltså Tinnerholm är ju en beast. Seriöst, titta på honom. Han är sämst i verkligheten, men titta bra han är. Alltså, han är ju bäst i Sverige just nu. Vem är Zlatan? Ja, men alltså, ja exakt, Tinnerholm är ju bättre än Zlatan. Ja, ja. Vem blomlar till? Tinnerholm! Ja, men herregud. Titta på Tinnerholm. Nej. Yes! Det är till och med inspark. Ja, medvetet. Taktik. Så att han måste komma in i matchen. Nu får han skärpa till sig. Kant. Så ja. Han är snabb. Han är snabb den killen. Ah! Alltså. Kan inte EA fixa det? Ska någon gå på tack? Nu är det på tiden. Att göra mål. Och inte göra bort sig. Facebook. Det är en solklar. Men det är fan alltså. Yes! Offside! Kunde... Alltså grejen är, står han i ett sånt läge, kan han inte... Vänta han inte då att han kan ställa sig onside? Backar! Ja. Ja, du gör... Du vinner. Du gör mål. Shit! Nej. Men vad fan! Ja, nu blir det ju rött kort. Det blir ju rött kort. Jag går med en sån jäkla tackling bakifrån alltså. Där har jag tur. Ska vi kolla på det? Mm. Kolla här. Den där är vidrig! Det är röstkort! Det är klart det är rött. Shit. Men du får frispark. Aj. Nej, men... Oj. Ja! Jag älskar att jag springer ur bild, men yes! Oj. Fyra chanser krävs det. Sen sitter du i mål. Vad är det för jävla mål? Det är helt sinnessjukt. Vad är det för mål du gör? Kämpa glöd. Så blåser domaren av. Oh, känns som gör en dragning och den kan sitta om den bara dyker. Alltså vad är det? Nej, Ekdal, skärp dig. Tinnerholm. Tinnerholm är sjuk i huvudet. Nej. Det får. Vet du vad jag håller tyst? Jag ska ta inte åt dig, jag ska ta med dig. Mm, tack. Det är vidrigt. Mm. Men varför den... Alltså det där är ju helt galet. Alltså ja, du ser det funkade. Tinnerholm. Tinnerholm. Bäst på spelet eller? Ja typ. Tinnerholm går. Nej. Kan jag få göra ett mål? Kan jag få göra? Hitta nu. Vad jag blir sur! Ingenting går din väg, Olle. Det är verkligen vidrigt. Bra. 2-0. Ja, 2-0. Nej! Jag har spelat två matcher, jag har inte gjort mål än. Nicka, sätt den. Men vad? Måste ha blivit... Ja. Alltså visst, du har ju vunnit båda matcherna. Men jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Nej, men jag... Ja. Jag skulle kunna vara riktigt, riktigt fuling och säga att jag vann två matcher, då är jag bättre. Mm. Men jag ser ju att du har väldigt mycket otur. Jag tycker vi kör en match till, vad säger du? Mm. Andra lag. Mm. Jag vill fortfarande slappna. Jag kör PSG. Han kan alltså vinna tre matcher i rad nu. Och då lägger han inte upp den här på kanalen. Nej, den kommer inte upp då. PSG kör jag. Kör vi. Nu. Nej. Nu smäller det.
Ja, nu smäller det. Ja, det ser du, du är väldigt fokus här, märker jag. Eller vad känner du, Olle? Jo, nu är det fokus. Nu, nu snackar man inte ens. Nu är det liksom, nu är det rent fokus här. Shit. Åh, tack. Vad gör Di Maria? Nej, fel sida. Nej, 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 nej. Det är så tråkigt. Missar jag när? Nej, shit. Det är klart du kör mitten. Nu. Har du inte sett mina klipp? Nej. Alltid i mitten. Är det så? Alltid i mitten. Så jag borde studerat Olle Games lite närmare. Oj, oj, oj. Nej, nej, nej. Det borde jag inte tacklat. Åh! Oh! Vad jag inte gillar detta. Oj, oj, oj. Nej! Nej! Okej, den där. Den. Ska du dra till därifrån? Varför skjuter han inte på direkten? Nej. Åh, herre. Nej. Alltså. Kolla. Men vad fan! Det är dumpas från Zlatan. Oj, oj, oj. Det är inte över än. Det är så fult mål! Förlåt! Förlåt! Det är nej. Så fruktansvärt fult mål. Det... Nej, men det är så jag... svettigt så det är helt otroligt. Förlåt. Vad är det så förlåt? Du gör ju mål. Du ska inte be om ursäkt för att du gör mål. Det är vidrigt fult mål. Jag blir så besviken på mig själv. Men sen å andra sidan... Ja, vad händer där? Ja, den passningen där. Marcelo borta och sen... Ja. Sen ja. Handbacken, Carvajal, vad han heter. Han gör ingenting för att komma bort på den där. Nej, det får inte ske! Fram till avslutet så blir det ett sånt höseskott. Det får du förklara vad det betyder sen. Spring där! Det var jag! Åh! Det är ett vidigt tryck då. Nej. Nej! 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 Fan vad gött! Nej. 86. Vad gör min back? Alla mål vi har gjort idag har varit ren skit. Men det är inte över än. Ja, men det är, jag ska inte förvänta mig. Det är inte lång tid kvar, kan jag säga. Herregud! Oh shit, vad nervös jag är nu. Nej! Kom igen nu, för fan! Nej, det är 2 minuter. Jag fick 2 minuter. 2 mot 1! Ja, men... Jag har inte styckt på knappen! Men okej! Men vad fan är inte den finten jag vill göra? Han blåser av. 1 och... Jag sa det till dig, du har inte sett mig spela FIFA, jag släpper alltid in dig i 90-ande. Fan också, jag kan inte vinna, det går inte, jag spelar som en påse nötter. Vad fan är det som händer? Åh, vad tråkigt. Jag ska inte förvänta mig någonting. Fan. Men det är inte över, det är ju tilläggstid, eller vad heter det, förlängning. Vilken dramatik. Det är för nervigt med Golden Goal. Nej, det hade jag inte pallat med. Jag hade fått hjärtin för. Nu kör vi klassiskt. Oj. Nej! Ronaldo! Jag vill inte ha straffar. Nej, inte jag heller. TVn dog. Varför då? Har du pausat nu? Fan hände? Den är i. Åh, fuck! Nej! Oj! Vad ska vi göra nu? Olle! Vad i helvete? Oj! Ja, det finns ju inget att göra.
Det där är alltså... Det är som sån rookie mistake att jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså, det är så tråkigt. Så det är helt sjukt. Det straffar. Fan, Sagi. Fast det är på straffar. Så att jag, det känns ändå inte bra. Ja, men jo, men det... Aj, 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 du. Det var ingen bra straffar av mig. Ja, det känns inte bra. På min del. Nej, men man vill vinna legit. Så känner jag. Men det var kul i alla fall. Tack för att du lirade med mig. Tack detsamma. Och vilken jävla obehaglig. När jag gjorde så, då måste jag så. Nej, det måste bli. Det måste kännas bra. Ja, det. Ja, men tack så jättemycket för att jag fick lira med dig. Men i alla fall, tack så jättemycket för att jag fick lira med dig. Fan, det låter som en jävla nyhetsläsare. Okej. Ja, men tack för att jag fick lira med dig, hörru. Tack själv då. Ja. Ja, men ja. Ja, men ja, tack för att jag fick lira med dig i alla fall. Inga problem. Men fan. Jag söker. Jag söker. Inga problem. Det var kul. Mm. Tyckte det var väldigt roligt, men jag vet inte fan, det var inga snygga mål vi gjorde. Nej. Ja, men i alla fall, vi fick panik och trodde att allting hade försvunnit. Och jag menar, nu har vi suttit här 1,5 timme och spelat in. Okej, så det står alltså 2-1 till dig nu. Man kan säga att det står 1-1 med en liten halv rackare för träningsmatchen. Ja, och sen straffläggning. Så, men vet ni vad jag kommer göra? Jag kommer möta han igen. Online. Online till och med. Och då jäklar, säger jag. Då smäller det från båda håll. Ja. Hoppa in på min kanal när ni har tid. Ja, glöm inte det. Ska jag haka på den här? Ja. Glöm inte att prenumerera och gilla också. Syns vi som vanligt i nästa video. Ha det. Fan så gud. Där var den. Fan vad skönt. Det var inte räck. Glömt trycka på räck.